Lordy, Lord. Let's go, dude. Jeg er klar for dette. Ah! Altså, han er begredelig starten, altså. Hva er det du skal være klar, ikke? Ja, han er klar. Keystones, det er jo... Eller overrated. Absolutt, absolutt. Peter asks, this fur is fake, Martin. Ok, jeg må se om jeg har klart å skrape sammen noen masters, men jeg har talt noen av dem. For eksempel så har jeg jo de offensive mastersene, det er jo tross alt det viktigste. Ja. Men det har han altså ikke gjort. Det er spennende. Han har ikke klart å skrape sammen en jævla drit. Ingenting. Ingenting. Homser. GG, I play Draven. Jeg synes ikke denne her jævla dominerer i midlane, så blir det vann. Nei, ja, det er han. Så carrier meg som et helvete. Altså, hvem faen... Her... Null forståelse. Det var ikke litt sånn. Nei, nei, nei. Der. They will regret opposing me. Where the fuck is that? And the yeah, I'm just with the most broken ass bogus ass piece of shit, motherfucker. And that's Billa. Yeah, I'm gonna go near. Onion. Kazix. Det er mulig, du er nødt til å komme leash med. Ikke bra, hva snakker du om? Det er skønt. Ja, nei, kom og gi meg dekens. Det er greit, jeg skal ikke deny min instinkt. Pass. Jeg har faen ikke et mastery, og... Slå i bordet med, så skal jeg faen ikke komme der, og... Eller skal jeg gå og fucka den i jungelen, ass? Uten masteries? Hell, jeg din. Du ser jo hvor lite helse han har. Jeg ser det. Hvor skal kyrene han se på? Jeg skal bare flekke over her, og bare motherfucker mose ned. Bitch! Where the fuck are you at? Asse som kom. Ikke. Jeg vet at jeg blir useless av kampen, så det kan jeg lyst kan se hva det handler om å bli useless. Det er Sasa som kommer. Åh, nei. Jeg er løy i det. Motherfucker. Så er det, jeg bare... Asses. Er det gøy? Ja, hva hopper du om? Nå bør jeg bli part. Er vi klar for raid? Martin! Hvor i halvete er du? Jeg ser jo 3 killer for faen! Ja, boost til Martin! Hit the plan, man! Yes, det er så jævlig bra udyr! Det er så jævlig dårlig av deg, man! Jeg bustet assen i den jungelen! Det er flere anledninger! Fucket opp Karsik! 3 CS, jeg har 7 CS! Det er helt horribelt! Dette er så jævlig dårlig! Og hun har fucking 5 CS!
situation på det. Nej, det er en skidt. Ah, fucking man, det spørste det. That's good. Yeah. Hey, jag fick det. What? Jag fick hjälp. Jag älskar det. 304 är så god. Juicy, juicy. Jag känner att det må gå damage detta det game. För det kommer fan inte hjälp från djungeln. Hjälp på djungeln? Har jag typ satt det så långt foran? Jag tycker inte bättre med bättre start. Min lista drömmer, du har ju klart att mista hela CS-lynden. Ja. Okej, passa. Har du satt den waven då? Valla, jag lägger en wave foran. Jag lägger inte med fantasy CS, men jag lägger det bort. Det går. Det jag har fått lite sån vanavigang. Stay alert. Åh, det är en ny vana, jag känner. Mm, det är fucking vana. Ja, mana, men ta mig. Detta. Kom nu, fäck om. Jag har inte kista. Kom och fäck om mig. Strength above all. Kanske ska komma fucka honom likväl. Down. Down. I'm doing the loop around. Så död när jag är inne. Jag smilte smil tillbaka igen. Och jag accepterade min kärn. Den här grejen kommer på att få min blood racer. Kan tryggt meddela att det blir en sinnesjuk. Jag ser med halv det är på scoreboard och ser att den gisen manglar och mig och åker. Oj, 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 oj! Oj, oj. Vad fan? Jag tycker vad han sitter på. Jag tror att man inte bara kan halva. Men han halva. Det är väl värsta part. Jag kan se att jag kan bara se mig en gång att den är fäget. Där har en lite hår på flybet. Det blir hår på blod. Det var till och med bra. Jag ser på den ledelsen jag har skaffat dem. Hell yeah, dude. Först ligger jag med djunglar. Har du sett den här djunglar? Det är sån en schack. Sån schack, två schack som tror jag. Ja, ja, ja. Jag sitter där. Att när du går full ape shit i första. Så bara inser du att det är helt hard. En enemy has been slain. Det är därför du vinner. Hell yeah, dude. Ja, fan, jag bara löper på den. På den här, du står och... Okej, okej. Jag är full på den. Nej, jag har inte gått där. Sen menar jag det hoppet. Så är det, fan, jag swaggade. Så det är...
Så er det slet lidt med Red. Hey, hey. Ja. Babe. Før det dækket. Vil det dækket. Og så bare skal den grabbe. Gud, jeg kan forstå. Så skal jeg hjemme. GG, I played Grave. Hvad skal jeg tro om Botlane Carry? Den troen døde samtidig som jeg døde på en siden. That's a long time ago. Sit up here, thank you. Running them down, boys! What is that? Rampage. Tänker du det? Nu är soloen och dragen här. Ser du när den kommer? Då är det så här. Så fast nu är jag klar först. Först. Ja. Jag är klar för lite extra av det. Och där kommer Kassis. Kurassas, hä? Kurassas. Inte. Det är fan inte att jag har flash. Fan har boomat. Tommy! Det är mer slows. Jag ser du har ult. Varför ult ut ur sig? Jag ser det. Eller ligger. Stay alert. Varför det? Jag är för dålig. Vad hävdar den? Se här nu. Fan! Åh! Men det kan fan inte se på kort en gång! Helvete! Gjør ikke ned der uten med oss. Nei, gjør det han. Den var de lår. Jævla åpen løp jo inn her, aldri. Assos på midlen. Kommer ned nå, ser du sånn. Nei, stopp. Kanskje vi skal på dagen, kanskje? BOOM BITCH! Åh, fy fan, den lär mig den smiten, holy shit! That's good. Åh, det är så jävligt worth att köpa Super Nikes, alltså. Holy shit. Get that scoot going. Vad ska ni göra då? Man är vänta. Kom då. Kommer jag på silp? Åh, lord i lord. Nej, fan. Nej, fan det där. Nej, jag fick en. Nej, så bra. Yep, kan vi se på den här No Shave November snap du fick av dig? Jag kyser den. Det är för riktigt. Och så var det akkurat det jag tänkte på. Dejligt. Men jag tror inte. Jag kan bara skriva FK nu. Come on!
fan, det är skit. Det står där så skit. Det ser för fan ut. Så kommer det. Den största fienten av alla. Jag är inte upp den. Så lite rösten namn på ahead. Ja, för mig. Men jag tänker att vi kan inte alltid vara förnöjd. Jag tänker att det är ganska mycket AD damage. Jag tänker att Gud, det är jävla glad lite deadman's play. Men det gör att det kommer att löpa lite fort. Så har du fått skut, men. Och så är jag faktiskt nött till att bygga sysvett på att det är du menar, det då? Jag tänker ju, det knackar det. Fan, det är det ödskott. Your rage is beyond you. Look at the pipers bag, it's pipers like men! Oh fan. Nej, jag dör faktiskt eller? Jesus Christ, du blir ödelagd. Ödelagd? Det är det, ja. What? Lordy lord. Kommer han boosta topplanen då? Nej, midlanen. Boostade topplanen, den var fullt istället. Nej, what the? Då är det mer spänstig place ute och går. Okej, get down. Ah, ja, jag tror jag dör. Hon är super, super svag. Du kan knäcka hon. Hä? Kanske ton rast. Ton rast, det är ju värt att tro på. Kanske dör att hitta mig. Mm? Nej, nej. Det är en fär. Det är lite dålig kok jag fiendlar. Your turret has been destroyed. Jag har en lit. Oj, oj, oj. Nu. Nu är det igång. Jag måste finna alternativ med att jag vet knappt. Jag ger upp alla dragen när jag har fan inte kissat en ass. Sist du bang? Fan. Jag känner också hur det betyder. Det är så tjumt. Okej, okay, men den här Ezreal-kontot är ett litet problem. Vi har absolut ingen som kan dräpa. Nej, det är styrt mot det. Det är det. Det är det. Ear slap, cross the mouth. Det blir en så jävla rolig C-shot. Färgigt här.
Så er det lyst til å ta den. Hvorfor i alle dager han gått latins? Du garbage. Så rart han er squishen. Så rart han er ferget. Helvete er en positiv skål. Never retreat. Kick. Se da, vi har ingen vision og likevel. No brain push her, er det ikke det? Se da, vi har no vision og likevel grav. No brain check nå, Martin. Det er fordi nu er Brindjørn, så kan vi ikke gjøre. Han tror jeg er så jævlig god. Det er nu er Brindjørn. Legg opp, det er kille. Jeg bare tar den med boosten, jeg kan ikke ta den. Ha det, mannen. Vis han min 12-inch D. Man, fuck man. Tror han virker han som kommer seg unna meg? Moi? The great motherfucking Kane, holdt jeg på å si. Det er tre stikker bort, så du kommer å kjøre på. Å, jeg tror det er et par natt når jeg sluttet å kjøre på. Come back, you fucking cunt. Jeg sier at du skal kjøre på, og så slutter du å kjøre på. Hva er dette for en communication? Fuck det der, jeg synes det her. Ser du det? Dette her kan bli en smule interessant for om vi skal begynne dette gamet her. Ser du at jeg sier at den kappen allerede? Shit. Selv at jeg ikke vet noe. Against the wall, fuck. The Shine Eric's fucking gud, no. Dimming is hit, no frame pusher. Alene with a jævla kasse. Se, det er vi med å knekke disse. Det er blank for en her, vet du. Det er bare ut. Fy fuck, man. Nei, faen, jeg ble kajtet. Åh, jeg spilte det dårlig. Jeg spilte faen, sorry. Hit the plant, bro. Nei. Dårlig plan. Nei da. Faen, jeg mistet stekst. Men han, jeg kjente sin besøkelsetid, jeg kjente han, jeg kan ikke, altså, ta igjen The Great Deer. Ja, det er. Hittar. Never know, since 1998. Se, Draven dør nå, da. Draven, nå tyler du ned på kiken. Nå kommer han, du. Hahaha. Hvor mye penger signer så be careful, det er jo... Ja, det er ikke noe refund for de der pengene der. Du vet at det er så gi 50 guld drøven, det er som en lampe i et vindu. Ingenting igjen.
det er ligesom at lege af din stuer. Det er aldrig det. Nej, lege det. Det er aldrig en uge andet. Det er det faktisk. Ja, men nu har jeg andet med at spille. Nu kommer Raptor Club igen på plads. Oj, oj, oj. Sænge til løb. Åh, han er med at fire. Haha. Shut down. Helvete. Ikke for han lagt det. Nei, ikke for han, det var utfordret. Jeg vet at du liker det i komfortzonen, så det er greit. Jeg tror det blir meget interessant hvordan vi skal klare å outskute alle de skutersene. Altså, jeg tror egentlig jeg bare skal splitfishe en liten bitch. Det kan være lurt. Jeg vet ikke hva jeg skal sette C-Shot nett sted, og så splitter vi andre veien. Jeg splitter det bort, for det er lett å få tøye. Kan du prøve å pressure et eller annet sted? Top, for eksempel. Ja. Jeg kan liksom ikke splitte uten å ha noe pressure. Om 380 gull så har C-Shot, du har jo automatisk pressure. Men jeg bør faktisk ha... Big no cooldown reduction. Kan du si 20% cooldown reduction? Det er jo denne der jeg er der. Den er Iceborne gone. Er det bra? Det kan være bra om å ta den avgjøren. Så kjører jeg. Faen, jeg fikk det. Åh. Nei, altså, jeg kan ikke svare seg, for jeg kan ikke pushe og håpe at de er dumme til å gå og løpe etter meg. Åh, de holdt på å misplayere i Ysli, der kunne jeg faktisk poppet av. Da hadde vi... Satan, vi kunne blitt gym. Gikk! Miste inn i ball. Mental. Du tror at denne jævla igniten den skal hjelpe noe, nei? Motherfucker. Han har skjold som er 10 ganger sterkere enn igniten der. I will not rest. Han der har mistet tålmodigheten med oss. Sees rotten at the floor in the top lane. Ah, yes. Spit push it, I'm gone. Hvis resten av laget var for dør på litt fornuftig tidspunkt, så kan jeg carry teamfighten, og da kan du spit push som en liten gud. Ja, det er bra. Han tror jeg skal få den farmen. Hallo! Jeg respet den han skal ramme, forstår han? Han driter jeg. Shut the fuck up! Kan du gitt til han? Hva er det traf? Asses. Det kan jeg når de kommer.
kan lige bare køre. Det gør det. Nej, fan. Brom! Hvorfor i helvete løper du ned i? Det har jo knuskontroll. Jeg er faktisk boostet. Jeg er et stykke klart med noget. Tror du, det går for Baron? Jeg tror ikke det er en dritt vi kan gjøre med det. Nei. Det kan gå resten, gå for dagen. Eller bare turns. LOL. Satt. Det var shit, jeg tenkte at jeg hadde noe check. Det er veldig farlig. Bang, bang. Jeg spør, det er faktisk sikre fedt. Ja, det er det. Hey. Jeg har været til at se, hvad jeg har været. Pissed off. Ja. Det är bara... Jävla mysig galt det.